tänker jag bli allra bäst och bygga upp ett lag. Jag ska söka och fånga flest och träna dem var dag. Jag ska resa från stad till stad efter Bigmon. Då får jag se fast grad för grad var kraften kommer från Bigmon. Big man. Och min bästa vän, du räddar världen om igen. Big man. Måste fånga sig. Helt okej. Vi vet hur man klarar sig. Du lämnar mig och jag lämnar dig. Big man. Måste fånga sig. Jag ska fånga fler. Big man. Hej, jag är professor Ek. Jag ska berätta om Digimon. Vissa använder Digimon för att slåss, men jag föredrar att studera dem som yrke. Jag ska nu visa en Digimon. Ja, det är bra. Det här är Matt. Det är inte en mask som krälar, men en mask som har hår i sig. Mycket intressant. Den ligger där framför mig. Visst har jag snygga sockar. Jag gillar mina sockar. De är mycket bekväma om vintern. Nu så tror jag nog jag tar tillbaka honom. Ja, kom här mask. Kom här mask. Ja, kom. Kraften. Kraften. Åh! Ja, tillbaka med dig. Ja. Kom här. Och du, var du man eller kvinna? Jag har en pojke, ja. Vad var det du hette? Ah, Askan Ketchup. Och du, ja. Du var min brorson. Vad var det du hette? Gary. Var du man eller kvinna? Ah, ja, det är klart. Könsbyt är inte lika vanligt som på min tid. Askan! Askan! Vakna, Askan! Ja, du är så trygg på morgon. Men kommer du på rummet igen? Nu får du allt skärpa dig. Kom hit. Professor Ek vill prata med dig. Skynd dig. Nu direkt. Okej. Vad vill du mig? Du kan inte gå till skolan utan Pikmin. Vi måste tillbaka till mitt labb. Åh, ja. Farbror! Varför har du den här nollan hit? Vad vet jag? Nu tar du den lugnt. Jag flyttar på en. Nu ska jag förklara för dig. Detta är de sista Pikmon jag har. Sluta bråka. Ja, titta. Det här är glasvatten. Det här är tändsticka. Ja, den brinner. Och det här är socka. Den är mycket mäktig. Ja, och nu hade jag tänkt mig att jag... Du ska få börja välja askan. Vad vet jag? Woho! Ta det lugnt, broron. Den där tändstickan ser roligt. Men den här sockan är ju bättre. Jag tar den bara för att mobba dig. Tändstickan ska krossa dig. La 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 la. Jag utmanar dig, Askan. Men varför då? Jag vill. Det är en tumme i bilden. Fy. Mmm.
ungefär. Tändsticka! Åh, vad dum du är. Sluta nu. Jag ska ge dig. Attack! Nej, vad har du gjort? Det var min tändsticka. Jaha, där är jaskan. Jag är bäst i hela världen. Åh, kom så gärna. Åh, kom in nu. In. Ja, bra. Så. Vi ska ge igen tändstickan. Jag ska knyta ihop det nu. Sen kommer jag tillbaka. Då har jag ihop det med eltejp. Då blir starkare än någonsin. Nej. Vi ses igen, Askan. Titta inte på mig! Jag tittade på dig. La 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 la. Hallå, är det någon hemma? Hej! Du hade någon grej till mig, tror jag. Vad säger du, Ingeper? Oh, vad är det här då? Kan du inte säga något, eller? Är du dum? Hallå? Hej! Jag har det här. Det är från mig till professor Ek. Okej, hej då. Finns det kanske lite sällsynta pickman i de här veckorna? Vem är du då? Men det är ju jag, Askan. Jag har en grej till dig. Den är bra att ha. Det är paketet jag har längtat efter. Ja, det är bra. Ja, nu ska vi se här vad jag har till dig. Ja, den här grejen kommer du ha stor nytta av. Du förstår, den kan du se de pickman du har fångat i. Och kan du också ibland. Woho! Sällsynt pickman! Sällsynt pickman! Sällsynt pickman! Sällsynt pickman! Men vad är det här? Jag måste testa min nya Fiktex. Kom igen nu, Fiktex. Nej men, vad är det som händer? Fiktexen visar inget. Nej men, nej. Okänd, väldigt sällsynt pickman. Okänd. Hej, jag heter Askan, jag har en pickman, det är Socka. Jag heter Ek, jag har gett honom där, men det ska nog gå bra ändå. Jag heter mamma, jag heter Askan. Jag heter Gary, jag heter Askan. Jag heter Askan, alla gillar mig. Sockan är fin, men den funkar inte alltid. Jag är Ek och jag vet. Det finns en sällsynt pickman. Tändstickan är bra om den inte går.